Om ni kanske såg min video häromdagen så hjälpte jag mamma att flytta. Och i en flyttkartong så hittade jag den här. Benukas! Det är tydligen då en DVD. Eller oj, det är två DVD. På mig när jag är liten. Uh-huh. För er som är unga och inte vet vad DVD är. Det här hade man back in the days. Man kunde stoppa in i datorn. Men vi är fan äldre än så. Vi hade till och med VHS. Ja, det hade vi. VHS, oh my god. Det var så stora kassetter. Mm. Det här går ju inte att stoppa in i datorn. Det finns typ inga datorer som har att stoppa in sånt här. Jag gick till Net-on-Net och köpte en sån här. Så jag tänker att vi kopplar bara in den. Har du testat så att den funkar? Nej, nej. Jag har inte öppnat den. Nej, jag blir typ nervös att det här inte ska funka nu. Åh, det här älskar du, jag gör det. Ja, det var okay. Det jag bara, ja. Du får äran. Åh! Åh, god damn! Oj, oj. Jag kan inte, åh gud, jag kan inte kolla på det där. Det här var det sjukaste satisfying ever. Jag kan typ köpa en till sån här bara för att göra det där igen. Ja, du får testa. Jag har ingen aning hur många delar det här är, men det verkar vara två CD-skivor. Så att om ni vill se en del två redan nu från när jag var liksom, jag har ingen aning hur gammal jag är. Alltså jag antar att det är så här, jag är typ 1-2 år i Litauen. Mm. Säkert min pappa är med där, mamma. Så att om ni vill se en del två, lämna en tummen upp eller, och kommentera gärna det också. Och prenumerera också. Och följ mig på Instagram. Ja, ni ser, jag har inte så jävla mycket minne här heller. Oj. Jaha, det var bara... Oj. Och, vänta, va? Det var ju för fan en liten film. Va? Nej men gud vad roligt. Jag trodde det skulle vara att man öppnar och så är det lapp eller någonting. Fy fan vad kul. Men den är bara 19 sekunder egentligen. Va? Den är 19 sekunder bara, ser du? Det står där nere. Jag vill se vad det här är då. Hallå? Vad fan? Det funkar inte. Ah! Vänta, jag tryckte play scenes. Åh, helvete! Det är för fan två timmar lång content! Oh my, okej, det blir en del två ifall ni vill se. Det är två timmar av god den. Damn! Men jag blev chockad över introt ändå, att det var verkligen så här. Jag kunde trycka play. Ja! Så det här är 1992. Det här är innan jag föddes. Ja. Nej men alltså vänta, alltså jag blir lite överväldigad eller vad det heter. Ja. Det här är footage never seen before typ. Ja. Oh my god, det här är... Du växte upp här. Det här är en golden treasure att hitta det här. Ja. Shit. Och den är till mig alltså. Det står Benukas liksom. Nej men det är så gulligt. Nej men vad i helvete. Det ska bli så kul att se. Och det är så roligt också att göra det här nu när vi ska få barn. Ja, jag vet. Det kommer ju bli lite miniben det här som kommer. Ah. Så nu har vi, vet vi vad vi har att vänta oss liksom. Ja. Ah. 6/6/1992. Ja. 6699. Åh, oh, mamma, hon ska gifta. Kolla där. Det här är mamma och pappa då. Vad fina! Hjärtesan! Nej, men det känns så sjukt att se det här. Vad i helvete! Oh, vad fin, gud vad lik du är din pappa. Ja, oh, tycker du det? Ja, oh, jävlar. Du är verkligen en mix av Lina och din pappa. Ja, det vore ju konstigt annars. Ja men alltså så här, ibland brukar du vara mer lik mamma, okay. Mer lik pappa. Det brukar vara så här, antingen eller. Men du är verkligen ren mix. Men självklart brukar det vara. Det är ju en mix. Men var unga, wow. Ja, den var väldigt unga. Jag tror mamma var typ så här 22 eller något när hon fick mig. Ja, den var 21, så. 22, något så här, så det var jättetidigt. Vad var det för en kräftpuss? Ja, det där är morfar och farfar. Oj. Jävlar, såg du? Ja, jo, fan, jag missade inte. Min morfar pussade min pappa på munnen liksom bara... Jag såg det. Ja, men det är nice. Ja. Man kanske gör så då. Ja, men det är tradition tror jag. Ja. Vad söta. Nej, dockan. Vänta. Varför zoomar de in på dockan? Det
Det känns typ lite så halvt awkward, tycker du inte? Jo, det är jättestelt. De ser inte ens glada ut. Nej. Det är som att titta lite på dig. Det är så. Ja. Wow, vad lika ni är. Shit alltså. De bosar i kyrkan eller? Vad tror du det där är? Alltså gud vad ni är lika! Alltså såg du när han låg? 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 När han låg? Det ser ut som du. Jävlar vad lika. Jag blir helt i chock. Jag är helt i chock. Wow. Och han har örhänge. Alltså vi ska gifta oss snart också. Ja. Det ska vi göra. Ja, det ska vi. Jag har ju velat förlova till Caroline, men... Fria. Ja, Fria. Men hon sa inte när jag är gravid. Jag vill liksom inte vara gravid på bilderna. Jag vill inte vara gravid på bilderna. Och jag vill kunna skåla. Skåla med champagne och liksom, vi är förlovade. Typ så. Eller champagne behöver inte vara. Jo, men... då, det är stor dag. Stor dag. Klart det ska vara champagne. Så att... Vi har lite sånt, det kanske är, inte riktigt så här då, och ser fram emot. Jag kan tänka mig såhär, Kjell bara så här. Din pappa skulle ju aldrig göra så. Du kanske får en rik dunk liksom. Kjell, vi gör litauiskt bröllop. Ja, vi har litauiskt tradition. Vi måste kyssas nu. Fan är det där? Nyckel? Ja. Får man en... alltså det är så du! Det är som att jag sitter och tittar på dig 1992. Det är väl det sjukaste. Jag är helt... Alltså... Men det är många som har sagt under uppväxt att så här, du är fan precis som pappa. Alltså, ja. Hela familjen har verkligen sagt att alltså, du är precis som pappa typ. Ja, men jag har ju alltid tyckt att du är så lik Lina. För ni har väldigt lika snälla ögon och allting. Men nu när jag ser det här, en ung liksom äggis. Ja. Alltså då... Ja, det är äggis, för fan, jag har inte ens sagt det. Det är pappa äggis ju. Ja. Nu får ni se han på riktigt här. Ja. Alltså det är kopior. Det är det sjukaste. Jag har aldrig varit med om att man är så lik sin liksom förälder. Oh wow. Oj. Oj, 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 jävlar. Let's get it. Alltså, ni är så lika. Och mamma är så lik fortfarande. Ja. 100%. Dagen efter. Vad är det här då? Är det nu jag föds eller? Ja, det där är jag! Lilla Ben! För bröllopet är i början av den här videon. För mamma har ju varit på mig också. Och så hon har ringt mig och bara så här. Ni måste gifta er. Och jag bara, nej men det kommer inte bli så här, vi kommer gifta oss sen. Hon bara, men sen ni måste gifta er innan ni får barn liksom. Alltså, är det sant? Flera gånger har hon sagt så här, men ni måste gifta er. Och så jag märker nu att liksom giftermålet och sen kom jag. Ja. Så det kanske liksom, det är viktigt kanske i litauisk kultur. Jag tror att det är väldigt vanligt. Alltså generellt sett även i Sverige. För det är ju traditionellt att du först gifter dig och sen skaffar barn. Men vi är ju kanske inte så traditionella utav oss heller. Nej. Alltså vi gör ju det som känns bäst. Vi vänder på steken. Ja. Lite näsa. Ser man inte, där är jag. Nej. Oj, vad inlindad. You're not going anywhere. No. Jag började med 100 lager ganska tidigt, den här trenden. Alltså jag dör, vad roligt. Oh, wow. Jag tror det här är när man typ lämnar sjukhuset sen, eller hur? För mamma kanske var på sjukhuset i 3-4 dagar eller vad det var. Ja, kanske det. Så att det är inte direkt att man föder och sen lämnar direkt. Nej, så kan det ju vara. Det är därför det är 27. Men jag dör vad du blir inbakad. Ja. Alltså det är så... Vad tror du då? Kommer det till lager eller inte?
Nej, det där var sista. Det var sista? Ja, det måste vara sista. Okay. Ja, det var sista. Det var sista. Nej. Det var sista. Oh god damn, vad där? Nej, men kan du ens andas? Kan du ens andas? Och kolla på henne också. Ja. Det hade varit så lätt. Du är typ mumifierad. Ja. Som barn. Ja. Nej, men gud. Nej, men titta, du ser ju inte ens någonting. Nej. Där. Postnord. Postnord. Det är säkert jättebra, för det här är ju faktiskt 27 december. Ja, det är... Så det är säkert svinkallt ute. Man har, och Litauen är väldigt kallt också. Ja, det är så. Men det, jag tror att det är kallare än Sverige faktiskt på vintern. Ja, men då är det säkert därför. Ja. Det var bara så roligt. Ja, men det, det var väldigt roligt. Ja, det var en hel kudde. Vad roligt att de har dokumenterat det här också. Ja. Wow. Ja. Jag vill ha en sån här video. Till våran bebis. Alltså bara, nu, vi får ju kolla klart allt så här, men ja, vi måste ju ha en sån här video. Det är jätteroligt att ge det till vår lilla bebis. Ja, men det är ju jättekul idag att få sitta och titta på dina föräldrar, hur det var då. Ja. Och det kommer ju våran grabb ja, också kunna göra. Mm. Så det finns ju mycket fint i det också. Mycket minnen ja, och... Gud, ja. Jag menar, du fick se till och med när de gifte sig innan du ens var född. Ja. Det är jätte... Ja, men det är underbart där. Ligger jag där? Ja! Nu har man bara lämnat mig liksom. Åh, lilla näsan. Och jag hoppas att han får en likadan näsa våran. Mm. Så stolta! Dagen efter. Nej, 1995. Oj, det här är 9 år. Ja. Efter 9 år, 95. Ja, ja, du är 1 år här. Nej, för fan. Jag har ju bara... Nej, ja. Det har gått typ 4 veckor. Ja, just det. Vad dum jag. Nu, åh, lilla Benjamin. Så vad sjukt att det där är jag. Ja, det är du. Det är ju helt sinnessjukt. Ja. Jag kommer inte ihåg det här. Nej, jag förstår det. Ja, men man ser att det är du. Ja, men det är man ser att det är du. Hej, älsklingen. Åh, mitt hjärta. Alltså, hur söt får man vara? Oj, vänta, jävlar, nu är ett halvår framåt. Ja. Wow, vad kul att inte så här är varje dag, lite så här... Ja, exakt. Åh! Nej, men jag dör! Alltså, kolla på den där lilla korven. Vad stor du har blivit. Jävlar vad snabbt du har växt. På ett halvår? Ett halvår, ja. Ja, så jag kunde ju prata 2 språk där. Det där är Valdas. Aj, oj, vad ung. Ja, det där är min morbror. Ja. Och hans före detta då. Ja. Så hon är min gudmor. Ah. Så han är min gudfar också. Vad roligt. Mm. Vad ung. Han ser ut som han i Matrix. Ja. Verkligen. Keanu Reeves. Jäklar. Det här är så här anti-exorcism-grejer du vet. Ja. Ah. Vad säger han? Hör du han gör ju massa böner typ. Ja. Ah. Okej. Okay. Vad jobbigt det måste vara för prästen liksom att bara läsa. Ah. Och så har man en unge som bara... Jävla långscen det här. Ja, ah, jag kände också det. Ta aldrig slut. Den var lite jobbig att se också. Jag bara gråt. Den har hållit på i typ 10 minuter. Ja. Han ser lite frustrerad. Han bara, men... I Sverige, då doppar man ju barnet i... Aha. Nu ska vi dricka för din skull. 3 månader senare. Åh, vilken gladis! Alltså vilka kinder du hade. Är det där en nice grej att ha? Vadå? Sån där, att man kan stå i en sån där. Men vi kommer ju ha, det är ju en spjälsäng typ nästan. Aha. Fast det där är roligt lite mer för leksaker. Mm. Men du, våran bebis kommer ju få leka överallt. Nej, men du är så gullig.
Du är jättesöt. Ja. Ja. Mitt gud. Mitt gud. Du är jättesöt. Oj, vilka kinder. Vad små vi bara säga. Ja. Ja, det var en klocka i hjälp, ja. Eller? Nu kan jag gå i alla fall. Ja, vad snabbt du lärde dig. Uh-huh. Du ser ut som en liten gubbe. Ja, jag ser lite lillgammal ut. Jag tycker också det. Ja, så jävla söt. Mamma har en mullet, eller? Ja, det ser nästan ut som det. Shit, det är typ det som börjar vara inne nu, liksom, att ha mullet. Ja. Men det är den här tiden jag kommer ifrån, typ 90-tal, 80-tal. Stämmer. Men tjej också. Ja. Ja, hur känns det? Men det är så sjukt att det finns på film. Alltså jag har inte haft någon jävla aning. Alltså det här är ju literally från när jag föddes. Ja. Det är en grej kanske att se så här barn, alltså så här foton på sig själv. Ja, och så videos. Men, ja, video, det är en helt annan grej. Den här ska jag fan bevara, den här DVD:n. Ja. Det här är ju liksom en, alltså en guldklimt, eller säger man så? Ja, absolut. Wow. Ja, hon har en mullet alltså. Ja. Istället en potta ska man ju ha också. Ja, det måste man ju ha. Åh, vad roligt. Where did you go? Senaste reaktionen också. Det är väldigt långa klipp. Det är så 10 minuter när jag håller på med bollen bara liksom. Ja, det är min födelsedag. Ja, din ettårsdag. Ja, ett ljus. Där är GD Minnes. Ja, oj vad ung också. Min andra morbror. Ja, vad stil i min lilla flugan. Ja, jag fick paket. Ja. Vad kan det vara? Ja, jag fick samma present av två olika säkert. Nej, det är chansen. Det är från the hard base, det där. Ja, det är där det börjar tidigt. Vad är det för present ens? Vad är det för ljud? Det där lät inte ens nice. Nej. Gud, alltså våra unga ska inte få en sån present i alla fall. Nej. Oj, du fick en vapen. Yes. Jag ska också så här, du ska hålla den så här. Ja, här skjuter du. Varje scen är legit så här 10 minuter långt. Ja. Alltså det är så, det blir lite långtråkigt att kolla på faktiskt. Man vill ju typ att det ska vara ett halvår framåt nu eller något, ja, alltså så här fast pace liksom. Oj, det är ett halvår framåt. Och där är ett halvår, ja. Ja, shit, det bara hoppade. Har jag finare där eller har jag så här vattkoppor eller något sånt? Det ser ut som att du kanske är sjuk. Du är väldigt blek och har prickar, så jag tror det är vattkoppor kanske. Ja, titta, god morgon. Åh, vilken tröttig. Gud vad man ser att det är du. Är det sant? Ja. Oj, det har mamma brunt på. Oj. Du är helt zombie. Det här ramar vi in. Men jag pausar där. För nu har vi kollat en hel timme. Ja, jävlar. Jag var helt chockad nu. För jag visste ju inte vad man skulle förvänta sig. Nej, inte heller. Jag hade ingen aning. Inte heller. Så jätteroligt att få se från allt. Från giftermålet till BB och allting. Ja. Så att det... Jättekul att se. Ja, alltså jävlar. Jag ser fram emot att se resten och skiva nummer 2. Ja, jag undrar vad det är. För att se vad det är för någonting. Vill ni som sagt se del 2, lämna jättegärna en like. Så vill jag tacka jättemycket för att ni kollar på den här videon. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.